Det beror på. Vill du flyga, jaga MIG-21:or eller vill du flyga lågt och undvika att bli nedskjuten av robotar? Jag tror att jag kör cap i sådana fall faktiskt. Så har vi en på varje. Yes. Dessutom lever jag ju upp till mitt smeknamn då, så. Sittrep är som följer. Vi har precis landat efter att ha flugit ner hit till Georgien från Moder Svea via 5011 mellanlandningar. Vi har precis blivit tankade och rapporter har kommit in om att ryssarna håller på och flyger in en massa resurser till en av flygbaserna i området. Se vad fan heter den. Varför Batumi. står det inte? Vi står på Batumi. Varför står inte flygplatsens namn på kartan för? Ja. Det är den som ligger två flygplatser in ovan, precis norr om den stora floden som går en bit upp från. Gudara. Precis. Om du väljer allt så borde flygplatserna finnas med. Eller rätt sagt, de borde finnas med oavsett, men ja. De har flugit in saker till Gudara. Yes, och det går liksom massa transportflygplan dit och det ryktas även om att det har kommit stridsflyg dit. Så en Viggen har utrustats med en prototyp till en spaningskapsel som sitter ihop med en störkapsel. Så på lägsta höjd flyga över flygbasen, fotografera det som finns där, ta sig hem igen. Och samtidigt som man flyger så kommer ju även störkapseln spela in alla EM-strålningar som sker så att man kommer också kunna pinpointa läget på SAM-system, luftvärnsrobotsystem då, så att förhoppningsvis kunna slå ut dem i ett senare skede. Uppfattat. Så att först lite spaning och sen efteråt så ska vi väl agera på det. Det är Men uppfattat. står fyra stycken MIGA redo på den flygbasen som ligger norr om Kobyleti i närheten av Du menar väl Kobyleti? Jag menar Kobyleti menar jag naturligtvis. Där står det fyra MIGA också tillhörande det nya georgiska flygvapnet. De ser väldigt indiska ut i och för sig. Det är de nya georgiska nationalitetsbeteckningarna. Det var någon som inte hade koll där. Framförallt så är det de här gula stripiga fenorna du ska ha koll på. Så skjut inte ner stripiga fenor. Uppfattat. Det ryktas om en hel del luftvärnsresurser norr om floden. Och våra flygbaser skyddas av det här splitternya luftvärnsrobotsystemet som USA har bidragit med som heter Patriot. Uppfattat. Så att det blir eldprovet för det robotsystemet. Splitternas nytt. Det liksom har precis kommit ut på förband så att vi får väl se hur det funkar. Uppfattat. Vi har inga andra amerikanska resurser, inget luftskydd eller någonting sånt för det har de inte hunnit få ner hit än. Okej. Så, Jag är är klar vi när du redo? är det. Vad var det? Pausknappen va? Ja. Jag verkar inte kunna spana i UC1. Nähä, märkligt. Jag kollar om UC2 fungerar för mig. UC2 fungerade för mig. Kanske råkat välja player istället för client där eller något sånt där. Mycket möjligt. Men du är UC och jag är fan vad Plymouth tror jag. Du har bara facklor i din podd, men du har jäkligt mycket facklor. Uppfattat.
Är min flygbana och mina brytpunkter nära dina eller är de annorlunda? De är lite annorlunda. Du är satt att patrullera söder om gränsen eller söder om floden. Floden är liksom lite demarkering mellan var våra styrkor finns och var deras styrkor finns. Request takeoff. Batumi, you see what? Batumi, clear the taxi to runway 31. Det rullar. Du kör start. Yes. Du ser 1-2 roterar. Verkar som att jänkarna använder oss för att kalibrera sina Patriot-system också. Ja, det är ju det att vårat EV-system vet ju inte om vad som är vän eller fiende, utan det bara indikerar ju hela tiden. De har liksom på. Trimmar planet för att kompensera för kapaciteten. UC 1-2 lägger sig högt. Jag ligger på 400 meters höjd här. Jag ska gå ut mot brytpunkt 2 och kalibrera min navigation. Uppfattat. UC 1-2. UC 1-2 har passerat brytpunkt 2 och fortsätter mot brytpunkt 3. Nej, det där, förlåt, fortsätter mot brytpunkt 2 ska det vara. Har passerat brytpunkt 1. Ja, du ligger lite längre in mot land än vad jag gör. Ja. Jag tror i det här sammanhanget så tror inte jag att det är något negativt. Nej. Jag kommer gå in på brytpunkt 3, så kommer jag gå ner på lägsta. Jag ska bara mäta in så att jag har rätt position så att säga. Det har lite betydelse, för kommer man in fel så missar man ju liksom hela spaningsmålet. Om man har en kilometer i sida eller något sånt där i... Jag är upplockad av... Rysk radar i alla fall. Det har jag fattat. Entry team. Additional operators have just arrived. Och välkommen till vem det nu var som hoppade in på min ström. Jag kan inte riktigt ta reda på det därför att jag har händerna fulla med att hålla ett stridsflygplan i luften. Men det är lite därför jag har de här fina notiserna. Jag kommer av samma anledning inte kunna hålla koll på chatten, men vad jag kan göra är att starta min Sony Walkman så att vi får lite fin musik att lyssna på under tiden. Jag kan sjunga lite annars. Jag har 1994s bästa coverartister som kan sjunga istället. Jag tror att det är mycket bättre. Jag lade in musik från finalen av Sikta mot stjärnorna på Walkmanen. Ett bra sätt att få tidstypisk musik samtidigt som man undviker copyright strikes. Oh, jäklar vad mycket musik jag hör nu. Och då menar jag inte den här bra musiken från 94. Du menar musik från Rysk radar? Yes. Jag ser också den musiken på båda sidor av flygplanet.
Bara för att bekräfta, mina brytpunkter tar mig in över land, eller hur? Yes. Bra, jag vill bara bekräfta så att jag låg på rätt brytpunkter. Det är det som är problemet med hot start, nämligen. Man får liksom aldrig den här interna checklistan färdig och klar. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Uppdraget pågår, men jag tror du kan hoppa in i det och vara standby på marken om du vill. Jag visste, vad är det för uppdrag? Utan spaning, ingen aning. Uzi, 1-3 passerar brytpunkt 2. Fit dry. Amerikanerna rapporterar att de har avlossat Patriot-robotar mot ryskt flyg inom deras sektor. Det verkar som de funkar, ja. Jag tycker synd om den som är i andra änden i alla fall. Jag har visuellt på roboten och jag följer den in. De som jänkarna skjuter på är nämligen lite intresserade av mig. Fäller tank! Patriot bekräftar 2 nedskjutningar. Satan vad de lägger robotar i luften. Jänkarna verkar verkligen vilja få pang för sina pengar. Uzi, 1-2, kontakt MiG 21. Det är uppfattat. Jag ligger tvärt uppsöjd. Merged. Attention, Patriot missiles. This is Uzi, 1-2, merged. Enemy MiG, please cease fire. Jag ligger på hans sexa nu. Fox 2! Jag har en MIG-radar som plingar. Patriots öppnar eld mot din jäveln! Fan! Jag är inte säker på att de kan identifiera, men det kunde de i alla fall. Patriots plockade ytterligare en MIG och var inte tillräckligt för att... Var du som passerade över mig precis? Svar nej, svar nej. Jag hade någon ovanför mig. Precis. Uzi, 1-2, fortsätter patrullering. Tala om det är lite intressant att de inte valde att ställa ut Patriot-robotar på flygdagen. Man tycker att det vore liksom ett bra tillfälle. Ja, det är väl kanske inte något man bara tar med sig för att man tycker det är kul att ställa ut någonstans. De gjorde det med IST-robotarna. Ja, men de har vi ju i landet så att säga. Patriots har vi väl inte in country. Alltså, jag menar inte de flygburna IST, jag menar de mark... Jo, men de har vi fortfarande. Vi har ju... Fast det är inte luftvärnsversionen. Jag får med att det köpet inte är genomfört ännu. Jo, men prototypen finns ju i Sverige. Okej. Okay. Jag litar okay. på dig. Okej, kommer upp på målet. De är kaxiga. De kör med barnljusen framme på tända. Kan varit för den där sortin med MiG 21 och den var rätt amatörmässig. Snygg ljudeffekt. Ja, lite kul va? Så där får de plattan från sidan. Det är uppfattat. Okej, jag är RTV. Jag har fattat. Vi ligger i spärrbana på väg mot brytpunkt 3.
ligger lågt bland träden också, men Jorgen rapporterar att de har tappat en av sina till en MiG-21. Jag vill se, 1-2 ligger lågt bland de georgiska bergen. Ja, de fick ju rätt många med Patriot den här gången. Jag brukar säkert få en eller två när jag har kört själv. Lagen som alltings jävlighet. Georgi... Har du fått någon själv då? Nej, jag var nära, jag avlossade mot den, men jag tror roboten gick mot solen. Sen så avlossade Patriots trots att jag hade gett dem eldförbud. Det var liksom, ni kan, det där när avlossningen gick på tok för fort, ni kan inte ha hunnit identifiera målet. Jag avbryter min spärrbana och följer efter dig. Det är uppfattat. Ser liksom ingen poäng med att följa min brytpunkt i 30 km till. Nej, den är redan... bara mer en som patrullbana. Yes. Alltså det är väldigt det bidrar verkligen till atmosfären det här med att ha en sån Walkman i cockpiten och lägga in tidstypisk musik. Vänta bara tills de gör det med F-14. Eller om de gör det med F-14. Jag hoppas att de gör det med F-14. Så, du är här. Det ska väl vara F-16 annars? Vi talar inte om den filmen. Hör du mig? Vi talar inte om den filmen! Åh, herregud. Jag kommer ihåg när den gick på femman den bara kväll och jag var jätteexalterad och tyckte yay, en flygfilm! Och sen satt jag där 12 år gammal och räknade upp varenda jävla litet fel som fanns i filmen. Alltså om du ser en dålig flygfilm ska du titta på Älskar eller ska inte. Men den har åtminstone snygga flygscener. Där fick man åtminstone nödlandningen korrekt. Ja, men alltså... Det som står mig mest med den är liksom i den här kurssidan med fågeln. Den flyger in i en fågel. Så alltså, när de sitter och svänger och manövrerar och sånt, så ser man killen, och ser en pilot, som bara tittar helt lugnt vänster och höger. Alltså det är så uppenbart att han satt i 1G där. Titta runt. Jag har visuellt på 4 flygplan min klockan 3. Det finns en del transportflygplan i luften, sägs det. Jag har uppfattat. Nej, fuck! Jag fick G-lock. Någonting som har låst på mig. Jag ligger nära dig. Jag ökar farten och går in och tar reda på vad det kan vara. Vad spelar ni? Ett av Eriks hemmagjorda uppdrag. Så man tycker att han borde veta vad det var som fick elock på honom. Ja, jag tycker det också. Vet inte fan. Patriot. Det är Patrioten som... Den skjuter inte mot dig, han skjuter mot någonting bakom dig. Någonting som inte finns på min IFF-radar heller. Nej. Kan ha varit en MiG-21 som försökte smyga sig in. Kan ha varit det. Thank God för amerikanerna alltså. Tur att de kan skilja oss åt. Det är liksom, det har varit lite väl nära där någon gång. Jo, men du vet, innan vi åkte så fick vi såna hemliga svarta lådor att stoppa in i kärrorna. Kontakt, MiG-21 ovanför mig. Är du min hjälte? Jag är inte säker på att han är på väg mot dig.
Jag tror att den här Jorgen har blivit av med lite kärre, säger jag. Svar ja. Jag har den i jäkeln. Lås på mål. Fox 2. Ingen träff, ingen låsning. Roboten vägrade låsa på mix-21. Jag kommer runt. Vi har fått såna här nya sidewinder också av amerikanerna som... Robot 24J låste inte på målet. Nej, de här 74-erna är ju nya och fina. Men även de kan inte alltid räkna på. Nej. Fox 2. Men det känns som de är bättre. Den missade. Han gick en tvär sväng och fällde faktor. Pontiac var det, så var det. Fäller egna facklor. Merged. Pontiac är på backen. Det har fattat. Jag har ett nytt skottläge på den här jägaren. Fox 2. Roboten gick mot facklorna. Han fällde fortfarande facklor. SI strejkar. En robot kvar. En 24J kvar. Jag har slut på facklor nu. Fox 2. Sista roboten. Träff! Bra. UC 1-2 avbryter och rör sig tillbaka mot Winchester. Nere på backen så får fototolkarna göra sitt jobb. Uppfattat. Bränslesituationen för mig är god. Trimmar planet. Ställer in SI på landning. Vill du landa innan vi går vidare, eller? Jag har ingen ammunition, så ja. Ja, för sen måste jag byta uppdrag för att vi ska gå vidare, men... Ja, jag vill landa. Det blir inte snyggare avslut då. Det blir ju det. Förutsatt att jag faktiskt landar och inte kör en av mina vanliga stunts. Finns det någonting jag skulle vilja stänga av så är det den här notisen över att jag tar en screenshot. Varför
envisa spelet med att man att berätta när jag tar en screenshot för. Det är inte direkt så att folk att det finns känslig information att printscreena. Uzi, 1-2, kommer in. Kabaletti, Uzi, 1-2, inbound. Ja, nu anropade ju fel flygfält också. Fentumi, Uzi, 1-2, inbound. Fyrverkar det igen? Jag vet. Uzi, 1-2, Fentumi, fly heading 299.16. Jag ville få tornets uppmärksamhet. Dessutom så facklor jäkligt snygga ut i det här ljuset. Ja. Det är härlig skymning så. Vi får se hur glada Jorgina blir när vi ställer till med skogsbrand. Inte vårt problem. Kan bli det om vi tvingas flytta på grund av att skogsbranden ligger så nära stan. Jag gillar också hur låtarna verkligen passar på att vara passande. Just nu är det Take Me Down to Paradise City och förut när jag låg i strid var det Great Balls of Fire. Det är bara det att jag har den här konstiga känslan av att det ligger väldigt snett. Jag får försöka justera den sen. Jag tror det är lite sidvind. Det kan det mycket väl vara. Vi får se hur det går. Jag ska försöka ha wheels down tidigt så översatorn får komma i kontakt. Jag tror jag brände ett däck. Jag går om. Fanns inte så mycket annat att göra i den situationen. Jag studsade för mycket på startbanan. Jag såg det. Och reversatorn engagerade aldrig. Konstigt nog. Nej, det gjorde den inte för mig heller. Tidigare. Jag vet inte vad det är. Det är någon bugg sen de uppgraderade DCS. I sådana fall så känns det som en rätt stor bugg. Jag menar, jag kan testa nu om du vill. Kolla om det faktiskt är en bugg. Jag går in en vända till så får vi se. Just det, jag kanske ska lägga in... Lägga in vadå? Serverdetaljerna i chatten. Gör det. Ifall vi vill
ifall det kommer vara fler som vill vara med. Under hashtag flygförare. Men vad fan då? Det är verkligen en sidvind här alltså. En irriterande sådan. Som gör att jag hamnar jäkligt snett på banan nu. Nu får jag hoppas på reversatorn här alltså. Jo då, reversatorn verkar engagera. Det är bara det att min landning är allt annat än vacker. Jag vet inte om min var så jävla snyggare. Jag är ad. Jag hoppas bara vi har reservhjul. Jag tror jag kan taxa med det här i alla fall. Det kommer bli lite skakigt bara. De får köra världens snabbaste däcksbyte alldeles strax. Det vi får hoppas också på att mekanikerna har delarna. 19.30 måste vi vara i luften igen. Uppfattat, 19.30 måste vi vara i luften igen. Vi har fått rapporter om att ryssarna har flugit ner sina vassaste stridsflygplan. Den nya MiG-29. Uppfattat. En hel division står parkerad på plattan. Och man tror att de håller på och ombeväpnar och tankar och klargör. Så att vi har liksom, vi får utnyttja den svenska klargöringshastigheten till max. Uppfattat. För att så att säga hinna bomba dem. Kommer i luften igen. Ska jag bara ombeväpna eller är det ett nytt uppdrag? Nytt uppdrag. Uppfattat. Du kan stänga av servern när du vill. Bra, då kan jag vara med. Japp. Yes. Och där märkte jag hur servern stängde. Se till när den är redo igen. Yes. Yes, och det var ju du där. Så då ska du få den roll som du förtjänar. There we go. General. Nej, flygförare. Ja. Basically, den här discorden är dels flygförare från Twitter. Och så dels så är det flygförare från Twitter. Och sen så är det Rainbow Six från... Ja, vi är uppe. Yes. Den heter fortfarande ÖB, eller? Yes. Jag tror att jag måste... Jo då, där hade vi dig. Ja, jag har, det var en kille som skänkte bort några JA-affischer i gruppen. Jag ska till stället där han bor imorgon. Och nu verkar PM-funktionen inte funka. Jag hänger på med bomber med dig. Vilket är praktik, eller hur? Yes. Ska jag ta sid då? Ja, du får fritt väl. Vi har bombmål som räcker till att bli över. Men det finns seed, då är det, har jag lagt in waypoints till två stycken SA3-sajter som är identifierade. Jag kanske borde ta en så att jag kan säga om vi kommer lite nära dem. De finns på kartan om man går in på F10. Nej, jag tar samma som ni. På flygplatsen i alla fall har man ju identifierat
Tre ska man så att säga primära mål. Dels är det ju MiG-29-erna. Dels är det ammunitionsförråd och dels är det ett drivmedelsförråd. Har vi haft dodge? Repetera. Har vi fått fart starts? Ja. Okej. Jag tycker det är fusk, men... Storyn är att vi har precis anlett till liksom theater och så allting har gått så fort så att vi har inte hunnit stänga av än. Ja, okej. Det uppdraget vi precis flög var i princip, vi hade precis landat och sen så bestämde de sig för att skicka upp oss i luften igen. Sådär, på F10-kartan så har jag tre mål på flygplatsen som är av intresse. Och waypoint nummer 4, brytpunkt 4 är våran target point. Den är satt mitt på banan. Men sen får man ju liksom vilket mål man går på. Så vi får välja vem vill köra flygplanen och vem vill... Jag går gärna på flygplanen. Jag tror att jag är upp till det. Det är de som är mission critical. För sen nästa uppdrag jag gör, de MiG-29 som överlever, de kommer vara med. Okej. Okay. Är de övriga målen byggnader? Ja. Det är sådana vanliga dumpar som brukar finnas ihop med... Jag gör så att jag går som backup på dig, shooter. Så jag kör också miggarna. Så vi är säkra på att få bort dem. Det är det för att... Då tänker jag... Hinner jag ombeväpna till robot 05 så kan jag ta ut båda byggnaderna. Ja, okej. Okay. Vi kan vänta tills du har ombeväpnat helt enkelt. Det är kanske bättre att vi kör vårt uppdrag innan miggarna hinner komma upp i luften. Och sen alltså så... det tar liksom det tar en minut att ombeväpna. Vi kan taxa så länge som han ombeväpnar. Det, liksom, det är inga problem. Nej. Ska jag okay. Opausa? Japp. Jag följer dig, Lid. Ja, ska jag bara dra på belysningen här. Så. Pontiac 1-1. Batumi, clear to taxi to runway 31. Jag trodde faktiskt att det var du som stod bredvid mig, Erik, men så var det tydligen inte. Nej, ja, det borde ha varit så. För du har också halv bomblast och sen så KB och U22, eller hur? Japp, det stämmer. Bra, men då stämmer det. Så att jag kommer inte att... Så att jag inte råkade ta ett seed av misstag. Seed-kärrorna, de har Mavericks. Okej. Okay. Nu ska vi se. Vänta två sekunder, för det här måste jag bara... Så, om det är på. Shooter är klar på banan. Bara säga till när du vill rulla. Yes. Eller väntar vi på våfflan? Nej, vi kör va? Jag har fattat att vi kör. Jag kommer. We leave man behind. Skåningen. Eller var det Söderhamn? Jag kommer inte ihåg. Rotate.
Gud vad fint. Och så kommer jag. Vi behöver vara försiktiga när vi flyger över vattnet. Mm. Så jag går ut, du går av och EBK nu. Jag får nu ska vi se. Vi har fortfarande lite kvar. Jag ska också dra på instrumentbelysningen. Så, går ut mot brytpunkt 2. Det är fattat. Radar på. Radar på. Det är din... Jag blir pingad av din radar, märker jag. Ja, jag stängde av den. Jag ska ta en positionsfix, tänkte jag här, när vi kommer till... Brytpunkt 2 ligger precis på den här ön som är där floden går ut. Jag har fattat. Så där instrumentbelysningen är kalibrerad och klar. Känns som någonting jag borde gjort innan start, men... Ja, det är mycket. Jag ska komma ihåg. Det börjar bli rejält mörkt här. From the depths of hell in silence, cast their bombs, explosive violence. Ja, det blir spännande att lågflyga i full fart med mitt i natten, så att säga. Ja, natt är det ju inte. Klockan är... Ryssarna kommer tro att de har blivit fascister och att natthäxorna än en gång är över dem. Kan ni dra på er externa ljus, för jag ser ingenting? Tvåan slår på externa ljus. Ettan. Alltså, jag ser liksom... Jag ser bilden efter flera ringtippar, det är typ allt. Shooter har aktiverat externa ljus. Du ligger precis bakom oss. Ja, fan vad snyggt. Vilken snygg trail alltså. Slår av lanternor till halv. Slår av formljus och ledljus för att inte underlätta allt för mycket för fienden. Jag menar, vi lyser lite som en julgran just nu. Så. Vi är julgranar. Fel årstid, va? Aldrig fel årstid. Nu ska vi se. Jag har ingen skarp bild på önen. Radar. Jag har uppfattat. Jag slår över till radar 30. Mitt navigationssystem säger att vi har ungefär 25 km kvar till nästa brytpunkt. Ja, 20 här. Vi håller redan på att störa ut. Ja, just det. Jag kanske ska slå på min KB-kapsel också. Jag svänger lite åt höger för att komma rakt mot brytpunkten. Yes. KB-kapsel bekräftas på läge B, läge F. Det är U22, inte kobben. Det är U22. Stadig ljus, klockan 2. Så, jag korrade min navigationssystem nära 100 meter. Det är uppfattat.
Jag går strax ner på lägsta. Det har jag fattat. Jag har en galning precis vid min... Ja, jag ser dig. Slå på formljusen. Formljus på. Om du ursäktar så står jag precis av allt det där nu så att... Ryssen inte ser mig. Yes. Jag ligger på lägsta höjd och mot B3. Yes, jag slår på brännaren och försöker hålla runt 900 000 km ungefär. Jag uppfattat samma här. Vill påminna Lid om att du har navigationsljus på. Eller förlåt, lanternorna på. Hur ska det vara, va? Jag har inte riktigt tid att bekräfta. Jag ligger jäkligt lågt just nu och... Ja, de är av. Kanske borde tagit livsbomb istället för bombfan. Ja, där har vi bad guys. Uppfattat bad guys. Jag går lägre. Visuell kontakt, MiG 21. Fortsätter mot målet. Ja, vi får hoppas att Jorgarna har... Jag ser facklor, vem fäller facklor? Inte jag. Ja. De har träffat. Patriot-missiler. Jag repeterar, Patriot. Ja. Varför är vi ens här om Patriot-missilerna kan göra allt jobbet? Patriot är inte... ballistiska. Vilken zon ligger du i, Lid? 1. Uppfattat. Bra, då låg jag samma zon. Kontakt med 21. Eldtillstånd. Har du skott och vill ta det så ta det. Särskilt om man ligger på min sexa. Du har samma tillstånd som mig faktiskt. Fox. Splash. Jag kommer upp på mål här alldeles strax. Det har fattat. Jag står... Ja, jag hade tänkt att... Slå på Walkmanen för sista sträckan. Du dödade den Blue. Va? Vad fan, det var en MiG 21. Tiger Stripe MiG 21 är egen MiG 21. De är alla svarta, det är becksvart. Inte mitt fel, det var MiG 21 som fällde faktor. Batumi, shooter rapporterar blue on blue. Nej, det gör det inte. Du rapporterar inget. Ingen vet. Ingen har sett. Barnljusen är på, barnljusen är på. Härligt. Det är julafton. Jag hoppas att det inte kommer någon jävla kraftledningsstolpe jag inte ser. Jag vill notera att ni båda gav mig en tillstånd. Ja, det är ju... Det är där också därför jag rapporterar in det. Ska vi se om vi hittar den här jävla plattan här borta. Du har MiG 21 och det fanns egentligen MiG 21, okej? Okay? Inte mitt fel. Jag tror jag har plattan rakt fram. Bekräftad, plattan är rakt fram. Jag ser dem. Men jag får ingen CCIP-signal. Vänta, Stärk, där har jag den. QF-Erik. Fällning, fällning, fällning.
Jag fällde för sent. Jag fick ingen träff. Jag repeterar, ingen träff. Jag ser mål. Jag ser inte byggnaderna. Kan du se plattan med miggarna? Ta dem istället då. Shit. Rifle. Airfix gick i backen. Jag repeterar, Airfix gick i backen. Som vanligt. Det är faktiskt lite som vanligt över det hela, ja? Ja, men det du vet, man försöker flyga med en hand och så pilla med, i det här fallet skulle jag ställa in QFE. För det hade jag ju glömt. Fick du åtminstone, fick du iväg din payload? Nej. Jag hade också glömt payload nämligen sen. Nej, jag träffar något. Två kontakter min 12 ej bekräftade. Jag träffar någon som taxa också. Ja, vi har stoppat dem. Bara en som kan taxa till vanan nu. Svänger runt och träffar med en. Uppfattat. Det går inte med en sidewinder. Jag går och tar en titt på killen på banan. Jag ligger i läge. Den som taxar ut i banan nu? Ja, jag ligger i läge. Skjut. Jag har blockerat för alla de andra. Jag träffar den främsta. Eller den näst främsta. Fox, du okänd på vad jag sköt på nu, men vi får se. Jag tror inte det där var en splash. Jag tror att jag missade. Vi väntar tills den lyfter. Och jag hänger runt och väntar tills den lyfter. Jag kommer runt långsamt och försöker ta honom när han lyfter. Det ligger transportplan över oss också. Två transportplan över oss. De är inte värda att skjuta. De tål två, tre sidemen i smår. Jag hade inte tänkt att skjuta på dem heller. Och så de obegränsade på facklar känns det som också. Nu taxar jag uppe på dem. Ja, jag har dem. Jag ligger också i läge att svänga in om så behövs. Jag saktar in och försöker plocka honom. Jag är träffad! SA3 igen. Jag kan inte skjuta ut mig. Jag tar myggen. Han rullar. Box. Bekräfta splash. RTB. Ska vi försöka igen, fast jag kan liksom tossa lysbomber över målet. Och så kan ni försöka att jättegärna. Ska vi resetta eller? Ja, vi kan köra RTB, för vi har ju fortfarande en massa plan. Och vi har en massa som fick avbryta sin taxning för det finns en död mick i vägen. Det är uppfattat. Ja, det här är i alla fall UC 1-2 på väg in. Jag laddar om med Arax i sådana fall. Topphamsen Arax. AP.
För om Jedi inte har ljugit för mig så har de samma sorts system som CBU-97-orna. Att de känner av metall framför och sen skjuter ut en stråle mot det. Det är uppfattat. Jag laddar om med Arax och förbereder ett anfall. Men varför landar inte A26-orna? Det finns kanske ingenting att landa med, vi får se. Med att ni har förstört landningsbanan? Nej, banan är helt fläckfri. Jag vet inte om jag skjuter till smeken lyft. Rearming complete. Om beväpningen är klar, jag rör på mig. Nej, vänta på banan. Okay. Jag måste kolla lysbomber först. Men Airfix är ju redan i luften och tjuvstartar med, jag vet inte fan. Exakt, tjuvstartar. Jag skulle ge lite... Eller vänta, Airfix är host, så han... Airfix är host, så han kan faktiskt landa BK. Fast han har inte laddat BK, han har laddat jaktrobotar. Jag tror att han... Ja, men han kan ladda BK, och så kommer det funka för honom. Fast det är inte för oss. Ah, ja, jag väntar in dig i alla fall på banan. Jag har laddat full ransonattack då mot. Okej. Just det är två saker jag ska komma ihåg att göra bara. Belysning och lysa upp mitt eget plan också. Så. Jäklar, vad mörkt det. Ja. Har just nu inga sensoruppgifter åt dig, Airfix. Jesus. Jag har visuellt på våfflan. Ser något som lyser framför mig här. Lite gött med vind, va? Jo, jag kommenterade ju på det förut också. Just det påminner mig om att jag ska ställa in QFI också. Eller Kofeste, som det heter i vissa kretsar. QFI, Erik. Upps. 102...
09. Står ni på banan eller? Ja. Jag har liksom annat. Jag vänder nu. Vad händer med dig? Nej, jag träffade på någonting flygande som... En SO3. Okej. Okay. Lyssna på radarvarnan. Ja, jag lyssnade på radarvarnan. Men jag... Om en piper så är det dåligt. Det är bara... Det är bara för dig att spana ansvara. Men vi väntar på att våfflan har ombeväpnat med lysbomber. Jag säger, vi ska ju köra rakt in. Ja, vi kan nog lika gärna köra rakt in istället för... Så får du leda formationen med en minuts försprång eller någonting sånt. Ja. Sen så kommer jag, eftersom jag bär Arax, och sist så kommer Airfix. Nu ska vi se, nu ska jag inte glömma det här också. 99, 997,6. Vänta, har du en annan runda QF? Jag får QFE 10.02.9. Nej, det är på brytpunkt 1, du kollar. Brytpunkt 4 vill jag ha. 997,7. Säg igen. 998. Men om du använder Arax så behöver du faktiskt inte veta, för... Så länge du har radarn på och du är i läge anfall, så kommer radarn att sikta åt dig. Yes. Nu är det någon som går in i EBK. Ja, det är det. Säg till när du har kört omvändningen. Airfix, varför taxar du? Vi ska ju invänta lysbomberna. Jaha, jag trodde de stod på banan redan. Nej. Nej, jag har nyss landat. Jag står på din klockan 10. 11. Ja, det är uppfattat. Lysbomberna är min nemesis, jag glömmer fan aldrig då vi prövade Operation Ghost Hour för första gången. Och jag trodde att lysbomberna bara var att fälla. Nej, det är lite mer än så. Alltså, jag var så frustrerad, för jag försökte verkligen anfallsprofilen så jävla många gånger. Och de ville aldrig aktiveras. Aldrig. Det liksom hände inte. Jag körde lite övningar, jag gjorde bara ett enkelt övningsuppdrag där jag skulle fälla lysbomberna. Och det svåra var ju inte att få dem att lämna balken, även om det inte alltid hände. Det svåra var ju att de liksom missade. Jag körde mot det här lilla övningsflygfältet där och försökte lägga dem på X-et. Men du vet, de hamnade framför, de hamnade bakom och de hamnade vid sidan. Och så drev de sådär liksom iväg och hade sig. Den hamnar alltid lite offset. Man kan ställa in så det är 2 eller 3 kilometer. Och om det ligger till höger, vänster eller rakt. Jag tänker ja. Så det är 1 kilometer också, att det är lite till höger. Då MiG-29 är lite höger om plattan också. Så... Då är jag klar. All right, du startar först. Och så följer jag och Erik efter. Eller sagt, jag borde följa efter först eftersom som sagt jag har Arax. Gör det egentligen ingen skillnad? För mig gör det. Jag kommer ändå skjuta först. Det viktiga är när man fäller... bomber med fallskärm i förband, så måste man ha riktig separation mellan planen. Har jag lärt mig. Ja, annars så flyger man in i andras bomber. Ja. Mm. Det hände en gång när vi hade TNT och vi hade typ 15 man som flög samtidigt. Och vi anföll ett
en järnvägsstation. Det var inte många plan som återvände. Det var ju nära att hända på mitt första Master Arms-uppdrag också då F-18:s MK-82 var typ bara några meter från våra Viggens. Jag har flugit in i mina egna bomber så det... Shit happens. Du är som en F-11 Tiger med andra ord. Alltså jag har också flugit in i mina egna bomber lite grann. Har du startat hoppen? Att inte röra spaken längre än... Eller, skjuter. Shooter startar, Batumi. Jag fick starta. Verkar som att de inte hade några fler M71-or, så de fick ge mig det näst bästa. Ja, det verkar ännu bättre tycker jag. Okej, kör ni direkt på målbrytpunkten nu, eller? Ja. Jag gör det. Rätt sagt, jag följer efter den gode herren där. Jag låg lite lågt i den där svängen där, märkte jag. Min höjdmätare visade negativt. Jag har kvar lantern. Kontrollera att er SI visar radarhöjdmätaren. Ja, den visar radarhöjdmätaren. Nu ska vi se. Så har vi fyran. Kan ni påminna mig hur man byter till en specifik brytpunkt nu igen? Jag har glömt bort. Det är bara att trycka på den respektive knappen på... Se till att du är i läge nav och har datapanelen i aktpås. Så. Tack. Det är ingen orsak. Det var just det där aktpås som... Ja, det är det som många gör fel på. Men alltså, det är det som strular typ 99% av gångerna. Att man bara har fel läge på antingen mod eller datapanelen. Yes. Jag ser plast under mig. Ja, jag går på brytpunkt nummer 3 faktiskt, för då är ju ingress point liksom, så man kommer in och så riktar upp sig. Det har fattat. Ja, jag släcker ner. Tjur och släcker ner. Fan vad ensamt det blev helt plötsligt när man släcker ner. Ja. Jag behövde fixa mina SI-settings också. Så att de var okej. Okay. Alltså vi kommer behöva de där lysbomberna över målet nu. Ja, jag vet. Jag är 5 mil bort. Jag uppfattar att jag saktar in lite så att lysbomberna får tillräckligt mycket tid att verka. Jag kommer också accelerera till Mach 09, det ska nu ligga på 06. Det har uppfattat. Men jag gör det i alla fall. Jag ligger på 07. Jag ligger sist andra sidan så.
Yes. Jag ser också till att gå ner lite i höjd. Jag känner mig som en stor fet måltavla när jag ligger på den aktvärda höjden av 150 meter. Jag ligger på 430 meter så att... Se till bara att ha radarn i läge A1, för då får ni ett ljus om ni kommer kropp, alltså om ni kommer flyga i backen om 7 sekunder. Jo, tack. Och kan ni flyga hur långt ni vill. Men MKV hade varit väldigt... Det hade varit väldigt trevligt om de hade gett AES. Alltså samma sak som man hade på JA. Ja, det var lite för avancerat för den tiden. Nej, men det var faktiskt, alltså så ville ju ge AES en massa grejer som inte blev av. Typ motmedel. Alltså, att man inte gav planet inbyggda motmedel känns jättekonstigt. Alltså, när det först designades så var det inte alls konstigt. För då nej, det håller jag med 3G. Men när AES kom på 90-talet, då var det bara idiotiskt. Så, nu ökar farten. Jag uppfattar att jag märker att jag ligger bredvid dig, så jag sänker min fart ytterligare. Jag är din nya. Ja, den lilla röda lampan räddade precis mitt liv. Samma här. Det bara var svart framför oss och så tändes lampan och så bara... Jag tror jag har flygfältet visuellt. Jag bekräftar, jag har flygfältet visuellt. Ligger brytpunkten på målet eller bara på flygfältet? Den ligger på flygfältet, mitt på banan. Det är uppfattat att du ska inte rikta in raketerna där. Ska jag se... Anf? Har du också attackraketer? Nej. Fast då ska du väl ha på nav? Var är det ljus? Hoppas det. Nu! Lycka till, grabbar. Jag har fattat. Sådär, ja. Var var de? Lite till vänster var det, men borde duga. God damn it! Jag hamnade inte i tillräcklig vinkel för att kunna fälla raketer. Det står också någonting på startbanan som ser jäkligt startklart ut. Jag ser ingenting. Eller inte startbanan, förlåt, taxibanan. Nej, jag vet, men de har stannat. Jag dödade micken som var längst fram av dem. Uppfattat, men jag... Fäll bomber på dem, för det är piloter de. Det är viktigt. KO. Jag går om och förbereder insats med raketer mot dem, ja. Så du verkade få... Ja, du träffar en mig på plattan, den har inga fiender. Om någon träffar transportbanan... Är det regn som lyser upp eller vad... Va, det är någon slags ljuseffekt som lyser upp. Det är det slags ljus. Okej. Okay. Men mina lysbomber hamnar rakt på transportplanen, så någon kan bomba dem. Eller träffa Mara eller något. Jag är redan läge, Miggen. För högt. Och inte världens bästa ljusbomben. Mina Arax gick för högt. Jag repeterar, mina Arax gick för högt. Jag sticker hemåt. Testa väl en sidebund mot dem. Just det har jag ju fortfarande kvar. Fox. En är det rifle i det här fallet. Träff! Nej, jag kan göra så här istället. Du är med som fäller facklor. Nej, ja. Uppfattar. Har du bomber kvar? Yes.
fäll dem på planen. Ja, jag ska försöka. Fan. Radarvarnare. Min robot vill inte söka. Jag säger det igen, roboten vill inte söka. Vad fan är min CCIP-display då? Kontrollerar du i läge nav och bombplan? Ja, det är inte läge nav, men läge anf. Läge anf som jag ska bomba. Läge nav ska du vara i. Ska vi lägga nav? Jag korrigerade ju dig om det tidigare. Jo, men det är läge väl om man ska bomba på... Läge nav, ner bombplan. Jag kommer runt för ett sista försök med jaktrobot mot markmål. Funkar inte det så sticker jag hemåt. Det är väl fallskärmsbomber att öppna? Ja. Hoppas jag, annars så blir det här en... Kommer ju in snett så jag får svänga och då vill den inte släppa. Jo då, den släpper i svängar också. Alltså, fallskärmsbomberna är rätt lätta att få släppa. Bara osäker och håll ner avtrycken tills alla är borta. Jag avlossar och låter robotarna söka i flykten. Där ja. Två träff. Shooter sticker hemåt. Uppfattat. Shooter ligger också lite lägre än vad han faktiskt skulle vilja göra just nu. Det här går jäkligt speedigt hörni. Jag rör mig ur innan de där SA-3-erna får för sig att jag är bättre på att tavla ner två. Satan vad mörkt det blev helt plötsligt. Nej, hände inget va? Nej. Musik för hemvägen. Ja, det är dubbelkollat. Alltså, jag förstår inte hur du kan göra den här fel. Så det är bara att trycka på avtryckan. Så. Ja, jag trycker på avtryckan. Jag har ju liksom allting i i siktet och allting. Shooter går in till Valeri. Trycker du eller håller du? Alltså... Jag vet inte vad det är för problem, för jag har ju inte haft något problem tidigare. Nej, så du måste hålla tills röda lampan tänds. Yes. Och läge nav och läge plan. Yes. Får du någon röd lampa? Nej. Sen har vi... siktet framme. Probability. Pontiac 1-2 inbound. Kvitt det. Han är väl komplett, ja. Jag försöker så, bara skaffa en visuell på Cobolari. Why don't you drop? Tjur det här, jag inte visuellt på Cobolari. Jag tror att Cobolari ska ligga typ framför mig. Kan det där vara Cobolari? Det känns inte som det. Ah, jag ligger för tok för... Du kan ställa in Cobolari som en landningsbana om du går in i ref. Det handlar om att jag inte ser Cobolari. Jag vet vad Cobolari är. Det är bara det att jag ser inte Cobolari. Jag blev nedskjuten. Det är liksom, jag vill ha Cobolari visuellt, förstår du? Ja, jag förstår. Så det handlar inte om att jag
har ett problem att faktiskt hitta flygbasen. Jag vickade på min den här vapeninställaren. Nu ser jag kommeläring. Tror jag. Jag vickade på vapeninställaren där. Då plopp sa det, så var det fälldes det. Ja, då var du inte i lägeplan. Men det var ju lägeplan. Okej, nu flyger jag över kommeläring. Är jag säker på. Där var kommeläring. Jag kollade helt åt fel håll. Jag har ställt in det som en... som en landningsbas och bara flyger rakt mot den. Jag kommer in i en svänglandning. Sjöplan, det är ju det här som är förvalt liksom. Nej, inte sjöplan, bombplan. Den som är längst till vänster. Nej, glöm det. Det är stor viss skön på det. Det var läget för Robocop 5 som var skön. Glöm det. Jag ser Kobelett i nätt och jämt. Det är liksom två lampor där. Jo tack, jag märkte det. Är du på vägen att landa förresten? Ja, jag är på finalbana. Oh god. Någon av oss kan behöva avbryta, eller vänta. Nej, det är ingen fara, jag tänker köra en kort landning. Och jag sitter på 5% hoppa, så jag kommer landa på 300 meter. Nu är den där förbannade vinden kvar. Jag rådde inte om det. Bara rätta ut sista sekunden. Jag försöker. Alltså vinden, så Viggen bryr sig inte om sydvind egentligen, så man kan landa hur fult som helst. Viggen har inte ens att ha... Det här var inte banan jag flög in mot, det var tornet. Det blir en sväng. Det blir en ganska skarp sväng, kul. Vad säger som att du inte slutför det här? Nej, det är lugnt. Håll till vänster bara. Jag håller till vänster. Jag måste upp i luften igen. Reversatorn slog inte igång. Samma här. Nej, den vill inte reversera. Det var skönt. Alltså, det måste vara en jävla bugg eller något. Eller är det någonting man kan deaktivera i... Mission Editorn som jag har råkat komma åt. Nej. Att man nu skulle kunna det liksom. Alltså, nej, så... det är en bugg. Det måste vara en bugg. Fast den har lyckats reversera förut, vilket är jättekonstigt. Jo, men jag kan reversera när jag väl är på marken och så. Ja, alltså, i det här fallet var jag på marken och den ville inte reversera. Nej, den vill inte reversera. Det måste vara en bugg. Jag skickar Peter till Jedi om det. Jag vill ha det fixat imorgon. De får upphöra helg. Vi får skicka räkningar på ett antal samlade Viggenplan. Nu har jag så låg bränsle emot, jag tänker tanka på banan här. Är banan ren? Ja, för det mesta. Jag kommer in för landning. Alltså jag ligger liksom 2/3 ner, men om ni håller er på norra körfältet så blir det okej. Jag tror att jag ser dig. Svar jag ser dig. Redan åtgärdat internt. Är det fucked up weight on wheels när de fixade grejer med Horneten? Säg åtgärdat att jag inte tycker om ED. Om jag misslyckas att landa nu här så är ED skyldig med en F5. Hälsa Jedi det. Samt att jag övergår till Sifforden.
You tell him that. City where the black is green and the girls are pretty. I want you, please. Yep, revisatorn går inte igång. Det innebär att vi får göra det här med lätta bromstryck. Nej, hårda bromstryck. Väldigt hårda bromstryck. Fast det är ju så jag brukar krascha genom att bränna ut däcken. Nej, det är det inte. Det är det verkligen inte. Du får AD-bromsa. Det går inte att bromsa folk. Det är ändå sättningarna som... Vad var det du sa? Det där var inte bromsning. Det var du som svängde i 50 knop. Jag skyller fortfarande på bromsarna. Nej, du körde av banan. Det där var inte alls bromsarnas fel. Jag skyller på bromsarna som inte stoppade mig i tid. Det var inte bromsar. Nej. Jag skyller på bromsarna och revisatorn. Din sättning var precis bredvid mig. Det vill säga 2/3 ner för banan. Du får AD-bromsa. Du försökte landa på 800 meter med bara bromsarna. Lycka till. Varför kan... never mind. Jag sitter dessvärre fast här, vilket är synd. Annars hade jag kolliderat med dig. Vadå synd? Ja, jag såg ju. Det var ju, är ju någon transportkärra som har blockerat banan. Landa. Därför de cirklar och cirklar. Jag misstänker att de här MiG-21:orna kommer att få slut på bränsle snart. Det var 2 förut, nu är det bara 1. Det är som manövring kills. Ja, precis. Måste jag bomba allting åt det nu? Ja, visa hur det går till. Hur gör jag det? Eller inte, för jag råkar faktiskt veta hur fan man bombar. Det säger du, men du missar det. Missar i en sak. Jag laddar om med enbart bomber. Och sticker dit med en laddning. Jag gjorde slut på facklor förra gången och därför blev nedskjuten förmodligen. Jag bar inte ens några facklor förra gången. Nej, det är klart. Jag hade ju saturerat området med facklor så det behövde inte. Så, då lyfter jag. Jaha, står ni på Kubuletti? Nej, jag... var ju tvungen... Rearming complete. Ja, våfflan står på Kubuletti eller vad? Ja, jag försökte ställa mig där. Det gick inte så bra. Aha. Pontiac 1-2. Batumi, clear to taxi to runway 31. Fan vad mörkt det har blivit då. Mm. Så det är nu man vill ha en 39. Så man faktiskt ser vad man gör. Ja, en bra sak med 39 är att oavsett åt vilket håll du flyger, även om waypointen skulle vara 180 grader bakom dig, så får du ju faktiskt presentation på head-up displayen. Mm. Men jag alltså, det är inte mycket presentation man får på den här, fast man får ju ändå... Man har ju ändå ett indikator som visar vart man ska, man har ändå radarhöjd, så det är typ allt man får. Ja, men det är ju bra. Det är ju den viktigaste informationen. Det jobbiga är ju bara att den försvinner om du dyker brantare än en viss grad, eller om du är ett visst antal grader från din kurs, då ser du ingenting. Liksom straffas du med att, ja men flyger du in i backen på du skyller dig själv som inte flög åt rätt håll. Ja, men så här är det. Det är ingen tid för lågflygning. Då ska man inte stiga och dyka mer än 10 grader. Då har man en lilla horisontboll istället. Precis.
Jo, men det, den är ju från den tiden där du flög på analoga instrument. Så att det var ju klart att de tänkte inte att head-up displayen skulle liksom vara det primära flyginstrumentet. Det skulle vara det primära navigationsinstrumentet på attackbyggen. Men fart och sånt handlar inte. Vilket jag tycker är lite super, men ja. Jag tycker det är roligt att Viggen räddade Harrions HUD. Om du har läst System 37-Viggen så står det där i att en av Viggen-testpiloterna pratar med en av Harry-testpiloterna om Viggens SI. Och Harry-piloten sa att vi kan inte få fungera, den hamnar alltid 3 sekunder efter. Så berättar Viggen-piloten hängde på Viggen och sen plötsligt så funkar det på Harryn några dagar efter. Vilken detalj var det som strulade för Harryn? Nej, det vet jag inte. I den boken finns också en väldigt bra bild på Lars Brandling, a.k.a. Brandling, som sitter och tittar på brinnande vraket efter, efter att 37.00 lät haverera. Han sitter där med hjälmen 200 meter bort och så tittar han på vraket. Nu! Vad träffar du för någonting då? Det vet jag inte, men jag blev av med... Jag ser din fackla. Dina facklor. Fällde han bara facklor och inte bomber? Nej. Jag fällde bomber. Jag retas bara med dig. Oj, jag tycker vi ser lite luftvärnskäll där i fjärran. Nej, jag blir inte... Oh, där är jag. Kyrka som skjuter. Nu är jag. Var träffade han våfflan? Jag vet inte. Jag behöver veta om jag ska gå mot flyglinjen med 21-erna eller om jag går mot... Ja, de borta. Vad sa du? Ja, men då... Oh ja, full träff. Då går jag på transportplanen då. Gör det. Tror jag fick nästan varenda en där. Jag kommer in lågt och gör en BDA. Ja, men. Kommer nordost ifrån. Ja, jag kommer längs banans sträckning från väst till öst. Jag ser en som överlevde nätt och jämnt, men han sitter fast. Jag kommer flyga väldigt, väldigt nära honom, väldigt, väldigt lågt. Ja, jag har en känsla av att han kommer springa väldigt fort. Jag ser fraktorna. Kyrka skjuter på mig. Ja. Det var väl mina bomber, misstänker jag då, som hamnade tvärs över vid hangarerna. Ser också en massa ljus i luften. Ja, de där ljusen är lite tracer ammo. Okej, lycka till då. Ett flygplan träffar om du missar nu så. Jag vet inte, jag ska försöka träffa med en cyber. Kyrkas. Ser Kyrkas. De robot i luften! Kan också vara min EBK. Nej, jag siktade på 23 mm i ansiktet. Då menar jag verkligen ansiktet, alltså det gick rakt in i cockpiten. Ah fan, jag ligger fel för att gå in mot transport där. 23 Mike har inte riktigt samma klang som 20 Mike eller 13 Mike. Full träff på transportplanen! Snyggt. Och ett antal träd också. Nu är det en massa miljöpartister sura. Du vet vart jag jobbar någonstans va? Var jobbar du? Greenpeace. Jag skojar inte, jag jobbar på Greenpeace. Kassande.
Det är lugnt. Det var en kontrollerad och miljögodkänd fällning av, ja, ett av ett certifierat verktyg. Ja, ja, ja. Men jäkligt bra fällning över den där plattan, om jag får säga det själv. Det var underbart. Och jag var tvungen att kurskorrigera i sista sekunden, så jag hade inte ens CCIP. Så jag gör över transportplanen, Airfix. Ska vi kolla. Åh, titta, vi har en MiG-29 kvar. Den måste träffa med någonting. Bryt vänster, bryt vänster. Fan vad mycket... Hur blev kyrkorna så där jäkla aktiva? Från två håll. Jag bekräftar att alla utom ett transportflygplan har blivit bekämpade. Står en stackars mygga. Alltså Erik, du vet att du blir skjuten av tre kyrkor, så. Yes. Fyra. Nej, nu är du död. Du är träffad. Du slog av en bomblavett. Jag går mot ljusen här i fjärran och nedkämpar. Herregud, du tappade en nosvinge. Ja, men jag försöker få... Jag ser. Jag förstår. Jag har ännu inte tröttnat på att jaga transportflygplan. Jag slutar på robotar. Fan, jag bröts upp i luften. Nej, du är en robot. Vad är det för något? Jag blev träffad av en robot. Jag har skjutit ut den. L26. Goddammit, jag blev lite väl arrogant där. Skjut ut den, Erik. Jag ska försöka ta mig över stranden i alla fall, så jag hamnar på friendly territory. Det roliga är att du är fortfarande aktiv på min radar. Vilket inte, eller min... F10. Så han lever, men han saknar... Jag ser det. Men och min bomblavet. Han ser ut som den första plastmodellen jag byggde av med Biggen. Sluta pipa. Tryck bara på lampan. Fixat. Har jag någon? Du har en massa flygplan bakom dig. Sluta skrämma upp honom i onödan. Ja, dragkraft i alla fall. Gott att höra. Vad är det som inte funkar då? EVK. Autopiloten verkar funka i alla fall. Radarhöjdmätare fel, bränsle 24. Ja, titta där. Kanske var det som är problemet med efterbrännkammaren. Bränslenålen är parkerad på noll. Så att jag kanske inte kommer fram till basen här. Nej, jag vet inte. Det är en bit kvar där. Men det viktiga är att jag förstör målen. Och ni var med. Ja, så det blir en MiG-29 till nästa uppdrag då. Nej, två faktiskt. Nej, en. Jag tycker att vi enbart räknar från första anfallet. Allt annat var ju bonus. Så allt som överlevde första anfallet. Ursäkta. Det vill säga allting förutom två. Allting förutom två. Nej, det kommer inte ett nödlandning. Kom igen, nödlandning. Jag vill se nödlandning. Bara 20 km, nej, 40 km till Kobelett. Alltså, du kan klara det. Gud, nej. Jag vill se om de försöker. Det jobbiga är att man inte kan fälla störkapsel och kobelkapsel. Nej, precis. Det är så här, de är alldeles för dyrbara. Exakt.
Nej, men på samma sätt som man inte kan fälla de yttersta sidewinders, de är där för självförsvar. Om man är på något attackuppdrag så blir man påhoppad och vill fälla lasten, så har man ändå kvar självförsvaret. Men nödfall då? Fast det är väl klart, då ska man kunna landa på kapslarna. Jag sitter och tittar på Twitter. Den här bastarna har inhandlat en massa Duffords, Billys, Gorbys och GB-klassiker åt oss. Jag tror att de landar där borta. Vi tar kurs 2, 5 och 3. Jag är nere på 400 km i timmen, så jag kommer nog inte hela vägen, tror jag. Landa i ett fält. Ja, allt som inte är landa bland träden framför dig är optimalt i det här läget. Luftbromsar kanske? Rulla ut. Så ja. Nej. Oh. Jo då, för fan. Skada stället någonting, men det är inte det största problemet. Så. Du gick stället in av någon konstig anledning för, på min skärm. Så är det när stället blir skadat. Det var faktiskt en jäkligt bra landning. Den där promenerar du bort ifrån. Ja, absolut. Snyggt jobbat. Titta då, är bilen till höger som kan hjälpa dig? Precis. Om de nu vill hjälpa dig. Ryska sabotageband. Precis. Bäst att säkra stolen så... Och power down. Intressant att det ändå ser luftvirvlar vid vingspetsarna. Så hade ju inte jag på min. Fast, här står den bara helt. De åker inte bak utan virvlarna är stationära. Så det är inte virvlar, utan det är bara ovaler. Hos mig är ställen dessutom ute. Det enda som saknas är en nosvinge. Det är ändå en rätt respektabel landning det där, alltså. Lite hål här och var också. Det är varför. Ska vi flyga ett tredje uppdrag då? Ja, men nu har inte jag gjort något tredje uppdrag än, så att vi får vänta till imorgon för att köra operation Sven Duva. Men du har ju, vi kan ju testa det här Ghost-uppdraget nu när vi har en lysbombare med oss. Yes, men det kan vi göra. Då hostar jag då. Yes. Jag kommer köra samma detaljer som Eriks server Waffle. Vad sa du? Ni vågar er inte på lite PvP mot en MiG 21. Jag är på med det om du inte vill köra mer lysbomber, alltså. Ja. Why not? Alltså det finns ju den här Cold War-servern där det finns en enstak. Den här är MiG 21-stack. Glöm det. Cold War 1947-1991. Den, ja. Det fanns en enstaka MiG-21, men nu är det någon som är spectator, så vem vet, om vi hoppar på kanske den personen hoppar in i. Okej, men då hoppar vi in på Cold War då. Om inte annat så kan vi köra formationsbombning av något fält. Om man får göra det på den servern, det vill säga. Jag tror jag tappade våfflan där. Eller? Ja, nej, jag håller på att ladda servern så att... Samma här.
Jag ska tända min egen cockpitbelysning också. Det vill säga belysningen i rummet. Nej, men jag hade faktiskt tänkt att fråga honom. Det kan ju vara en sån där server som envisas med att man inte får bomba saker och ting. Och titta, en K50. Ska vi avgå dem med Robot 75 eller? Ska vi ta de tre som står på Sochi då, eller? Kan vi göra. Vilken, men... Det finns ju en nedre massa som står på Sochi. Okej, men de, okej. Sochi 1, Sochi 2, Sochi 3 hade jag tänkt mig. Read the briefing before you take off. Läsa saker, vad fan. Cap, nej, provide så caps of western weapon makeup. Strike. Vad jag tycker vi gör är att vi tar Robot 75 och jagar efter helikoptern. Okej. Okay. Det intressanta är att Viggen verkar ha några vägbaser på nära Farp London. Ja. Fast man kan bara spåna där, så vitt jag vet kan man inte... Landa. Alltså man kan landa, för man kan inte ombeväta. Vad jag vet. Låter ändå rätt rimligt. Men okej, okay, men då kör vi Robot 75 då. Ja, nu var jag nära på... Har ni några user skins eller är ni default? Jag har en massa user skins. Just det, jag gav dig mina. Jag laddade dock mitt specialskin som jag inte tror speciellt många har. Greenpeace. Ja. Request rearming. Men det var ju ingen OGS. Ja just det, det finns inga external views här så det spelar egentligen inte så stor roll. Nej, men vi kan se varandra. Japp. Fast Erik fick ju mina user skins. Ja, även jag tror att jag har installerat dem än bara. Kom igen, gör det. Det är så mycket roligare. Jag har till och med jag tror till och med jag plockade in en sovjetisk Viggen där. Så jag ser inte Greenpeace på din, trots att jag har en retroaktiv. Så kolla. Det kan vara så att du är på... Nej, du borde vara på rätt sida faktiskt. Står det F6 på mig? Nej, jag har den inte installerad tyvärr. Okej. Okay. Jag kan installera den nu. Lite senare, det är inte direkt någonting som är nödvändigt nu. Men då tar jag ett skin jag vet att du har. Copy. Jag står tydligen i mitten, i alla fall. Nej, men kör med Greenpeace om du vill. Nej, jag kör jaktkärra. Kan någon bekräfta att min rearming är klar förresten? Vilka står du på, högerkanten eller vänsterkanten? Du kan kolla själv. Gå in i lägetakt. Så kommer du se 6-1 om du har alla vapen på. Ja då, det har jag. Bra. Ah, är det den där tillför? Jag lär massa nya saker. Jo, man gör ju det. Det visar vilka balkar som har vapen på. Då ska vi se, då kan vi välja 75 på den. Så. Jag fuskar, jag kör med 75 Bertil. Det gör jag också. Så, om du byter till Greenpeace nu så kanske jag kan se det. Vi prövar. Request rearming. Nej. Copy. Kolla nu. Okej. Okay. Kolla igen. Nej, jag ser bara 37 på 5, tyvärr. Okej. Okay. Jag tar två aken också. Här är du som står på min vänstersida. Jag tror faktiskt att jag kopierar dig på den punkten och tar aken jag också. Ifall jag vill... Ifall jag inte vill mobba någon lika mycket. Ska vi se var... K50 spånar. Ja, varför inte? Var kan vi inte... Vad fan är det då? Gnupod. Vad fan är Falkenlitka? Vi har chemtrails över oss. Det är vår AWACS. Ingen fara. Chemtrails! Okej.
Okay, frogs. Alltså, vad fan, det står ju ingenting var fiendefarpen är. Vad var ditt Twitter-handle nu igen, Våfflan? Seb Cannon. Kan du bokstavera? Cesar, Rudolf, Adam, Erik, Niklas, Erik, Niklas. Där hade vi det. Det var någon som frågade om ditt namn, så jag gav det ditt Twitter-handle. Jag tror inte att han är från Ofog och tänker hänga ut i dock. Men inga löften. Jag vet inte, det kan vara ryskt sabotageband. Ute efter alla SP-loper. Han heter Lars B och har en konstig avatar, så han är och har hashtag låt Sofi flyga, så ja, han är antagligen rysk sabotageband. Alltså, absolut, absolut. Lars B är ju känd för att vara rysk båt. Ja, precis. Alltså, herregud. Jag har ju träffat honom och han ser verkligen ut som en rysk bot. Så han är gjord i metall och allt. Så eftersom han följer din stream så tycker jag vi sitter och snackar skit. Så. Alltså, jävla, jag vet inte om han är kvar nu efter allt det här. Men... vi får antagligen svar snart på Twitter. Ah, se till när du vill starta. Jävla tunn. Nej, älskar dig Lars. Modellbyggare är han också. Fjanten. Så han bor i en källare. Det var Lars B som fixade in mig på open-grejen, va? Det var det va? Jag tror det. Han satt i dörren och bara vinkade förbi mig när han kände igen mig. Vi har en MiG 21. Okej, okay, jag vill inte till jakt. Jag kan vara skott för det. Okej. Okay. Kom bara ihåg att det är du som också får säga åt oss vart vi ska flyga och anfalla. Fan, alltså, som jag vet inte fan var farpen är, men jag antar att K-15 kommer väl flyga till våra enheter, vilket är southwest of Maycop. Ja. Han svarar, klart man är ryss, med en massa hjärtan. Så kan bli det. Ja, ska vi köra då? Se till att ni är på AWACS-frekvensen för radion, det är då Flight 1-knappen. Jag frågade honom om han gjorde handhjärtan. Han har inga händer, han är bort. Okej, redo att rulla. Lars B bekräftar att det var jag. Dash 41, Overlord, Bra, 3, Overlord, passing waypoint 8 at 30,000. Inte killen som är hot väldigt nära oss nu. Overlord, Chevy, 41, request bogey. Kom ihåg att det här är 7 mil, inte kilometer också. Japp. Och 40 Chevy, 41, Overlord, Bra, 302, 110 at 30,000. Ingen flyger över, kanske... 3000 fot på den här sölen. Varför ska man? Alltså, allting är visuellt. Det intressanta med att vi har hoppat in på den här sidan är ju också att fler personer ser att det finns folk inne och hoppar in själva. Ja, exakt. Nu har vi 2 MiG-kötter. De är alla dina. Förutom om de står på marken, för då tar jag dem med akan. Det är 2 K-50s också. De tar jag också med akan. Kom ihåg att de faktiskt kan flyga utan stjärtparti, så om ni sover av det så betyder det ingenting. Fast vi är inte journalister, så vi borde vara relativt säkra, tycker man. Nej, fan vad den där starten måste se snygg ut. Det var ju K-52 år som sköt mot Dalmanen. Hokum! Och så kommer jag ha ett sinnessjukt stort problem att hålla mig i formering med er killar. Därför att den här servern verkar inte tillåta external views nämligen.
Jag förlitar mig väldigt mycket. Jag förlitar mig väldigt mycket på external views för att kunna navigera. Jag kan inte flyga. Shit. Då kan ni öva. Ja, det kan jag. Jag tycker börja med att bara lägga i lös formation, alltså kanske 500 meter separation. Bara ah, jag ser bäret. Det inte. Jag svängde vänster, så det... Va? Jag var är du? Jag lägger en bit bakom, lite till höger. Jag har ett kommunikationstorn klockan 12, har nu svängt vänster. Overlord. Jag ser dig, du ligger långt bakom oss. Ökar farten. Sväng rakt mot B1. Så borde du se, om du zoomar in lite, så borde du kunna se oss. Jag ser dig. Vänta, bekräfta mot brytpunktet. Mot brytpunktet. Bra. Jag tänker göra en väldigt, väldigt brant stigning med EBK. Det behöver du inte, jag svänger mot brytpunktet. Ja, jag ser dig. Vad har vi för brytpunkter programmerade förresten? Bara ett, och det är bullseye, och bullseye är typ vad målen är. Okej, Erik, är du fortfarande med mig? Yes. Okej. Om shooter flyger rakt mot B1 så kommer vi flyga mot shooter. Det är uppfattat. Vilken snygg profil Viggen har alltså. Overlord, passing waypoint 11 at 30,000. När du ligger så lågt mot skogen där, det kalla kriget. Jag har gått ut över havet nu. Ja, men sväng höger mot B1. Vi ligger på din 3. Alltså min ungefär. B1 ligger ute i havet. Vad är avstånd till B1 för dig? Över 40. Då har du inte programmerat din datastaven. Nej, det hade jag inte. Nej, måste du alltid göra, för annars har du inget navsystem. Annars måste du programmera brytpunkter själv. Oj, vad många fiender du har nu. 3 mix. Dodge 41, Overlord, bra. 302, 4100, at 30,000, cold. Så, nu har jag fått en ny brytpunkt och är på väg mot bullseye. Jag ligger som klistrad bakom dig. Ser du honom? Han är lite framför oss nu. Svänger höger. Nej, du ser att jag är... Snackar ni om mig eller jo, om honom? Jo, det ser jag. Ser du? Ja, just det. Han passerar. Vi kan öva ett anfall. Det var jag åkande över kuddanfall. Det var jag som bara åkande, inte Erik. Erik har också Akan. Jag har också Akan. Jag körde robot istället. Okay. Låsning. Du kan ju låsa dem med robot 35 och den svänger bättre än in i X. Ja, det passerar jag förbi dig. Alltså, jag skämtar inte. Robot 75 är den bästa jaktroboten för kulstrid. Den är helt absurd. Alltså, man kan passera. Alltså, den kan flyga förbi målet 180 grader. Och så svänger den och får föra lås. Okej, Robot 75 är aktiv för mig. Jag är på väg upp bergen nu. Alltså, vi har ju långt kvar. Vi har 10 mil. Jag ligger bakom... Jag har också ungefär 10 mil till brytpunktet. Nu gör vi så här, Erik. Håll dig nära mig och kör för det EBK. Var ligger du där? Jag har ingen aning om att ni grabbar här. Don't worry. Nej, det är väl inte. Ni är precis bakom mig, eller hur? Flyg bara rakt mot dig, oroa dig inte. Ni är bakom mig, eller hur? Ja, det är vi. Ni kommer ikapp. Jag har uppfattat. Det här kommer vara kul. Vänta bara. Sluta skjut på mig! Jag skjuter inte! Men du tänker det! Det tänker jag inte. Men det var för att skjuta Maverick var man tvungen att gå in i Anf, va? Anf och radar, där hade vi det, ja. Det gör vi ju, hörde du smällen? Nej. Attans. Jäkla ljudisolerande koppling.
Inte bara det, jag har Walkmanen på också. Jesus. Jag tror faktiskt att jag ska byta till så att jag har Akan redo istället för... Jag har Akan redo för ifall vi blir påhoppare. Jag tömde min extra tanke i den där manövern. Jag ser dig högt där uppe i det blå. Det är inte jag, Erik. Och jag 4 mix nu. 4 mix och 1 KA50. Då blir det jämnt. Exakt. Okej, okay, jag är 8 mil från B1. Stämmer bra. Där har vi en av er nere i en dal. Det är jag. Jag ligger på en 3. Ja, då är det shooter. Ungefär en kilometer, om du sitter rakt upp på den trean nu. Nu hamnar du under mig. Har MiG-21 fortfarande smutsig cockpit? Nej, de har fixat inte. Man får välja smutsig eller ren. Jag har följt dramat, jag visste bara att de hade fixat det eller inte. Han tycker om när det är smutsigt. Och han vill inte ändra det. Annars sa Envis, han vill inte ändra det för han tyckte om det så. Folk fick bara handskas med det. Men nu var så många som klagade så han sa nej, ni får välja det inte, det är smutsigt. Nej men alltså jag förstår honom på ett visst sätt. Jag kan också tycka en smutsig cockpit är lite skärmig. Men det är inte smutsigt, det går inte att se. Nej men precis, det är liksom där. MiG-21 cockpiten till Strike Fighters hade ett liknande problem. Det är smutsigt som en första version av Corsair. Där det kom olja. Liksom så smutsigt. Ja men alltså det kan ju vara realistiskt om man väljer det kroatiska flygvapnet. Kanske modellbyggare. Ja exakt, fått lite lim på huvuden. Vi ska fortfarande svänga mot Bullseye antar jag. Jag har fortfarande inte klart min J37 som jag börjar på i maj. Du, jag har grejer jag började på för 20 år sedan som inte klarar, så det är lugnt. Ja, men du bygger 200 modeller om året. Det här är min första modell. Det är min första riktiga modell. Du förväxlar alltså, jag har byggt. Alltså, han är fan duktig. Han sitter säkert och lyssnar på detta nu. Hej, Janne. Jag har fan sparat bilderna på hans J37. Den är helt underbar. Mitt enda klagomål är att den inte har en U95 på höger vinge. När vi når målområdet, vad är det vi bör anfalla för övrigt? Det är typ stridsvagn och sånt. Jag fattar inte. Men alltså, de har ju en KA-50 kvar, så sikta för den. Om den är över målområdet, det vill säga. Overlord, Chevy 4-1, request bogey dope. Jag är Chevy 4, så det gäller er också. Chevy 4-1, Overlord, bra, 277-490 at 30,000. Ingenting som AWACS plockar upp i alla fall. Ah, shit. Jag lagade lite. Ja. Samma för mig. Jag låg precis vid ett krön. Ja, det var liksom rakt över mig när det hände, så jag svängde lite vänster. Kurskorrigering, så, jag har... Ligger du under mig? Det är inte så jävla långt. Någon till höger om mig. 2.50 målet. Ja, det är jag. Jag har ju shootat precis framför. Då flyger jag högt. Flytlagg. Fick också det. Overlord, passing waypoint 3 at 30,000. Jag har tänkt på hur många spelare som hoppat in, så jag är inte så förvånad. Jag misstänker att du ser målen nu. Från den här höjden. Ja, det är jag. Det är inte jag ser bara träd.
tar upp till kanske 2000 meter så kan man se om det är som flickar i vita fält. Går inte att missa. Uppfattar att du står över till robot 75 och förbereder engagering av målet. Jag kan flyga över och kontrollera att de inte är våra. Gör så. Det vill säga, om de skjuter mot mig så är det fint det. Dodge 41, Overlord. Bra. 271, 490. At 30,000. Är det flygbasen där borta som vi ska angripa? Det är några kilometer sydväst om det. Alltså, jag flyger, om ni ser mig så flyger jag över dem vilken sekund som helst. Jag har tappat vid svälter dig. Ja, nu ser jag dig. 269, 490, at 30,000 flanking. Oh ja, kylkast bekräftat. Skjut. Bryter. Jag tror att jag är klar med utan att bli träffad. Jag vet vad du menar. Okej. Waffle håller utkik efter fientlig jakt. Jag engagerar kyrkas. Alltså det finns fan ingenting i närheten. Famous last words. Nej men det finns verkligen inga. Ingen jakt eller något. Why? They wouldn't hit an elephant at this distance. At this distance. They could also hit this in the distance. För han har inte säga ens. Jag trodde nästan det jag skulle krascha på det där, men det jag skulle kunna rädda sig. Overlord, Chevy 41, request bogey dope. DCS, kan du skärpa dig? Är det för er också? Så det är ganska okej. Jag har fått lite frisk. Jag får inte att låsa. DCS har kraschat helt för mig. T1 för ett frigörelse du kan... Jag vet, jag har... TV för att låsa. Jag har det mappat på... Jag brukar köra så att jag riktar in... grovriktar med punkten på hadden och sen så riktar med flygplanet istället. DCS har kraschat för mig så jag hoppar ut. Du vill ändå kunna finjustera med